Johan Dahlman, vad tänkte du på när du vaknade i morse? Då tänkte jag, nu gäller det att ha is i magen och vänta och be och vänta och vänta. Och det är så jag gjorde. Och sen så arbetade jag och förberedde faktiskt stilla veckans predikningar. Så att jag gjorde något bra av den dagen. Hur kändes det sen när stiftstyrelsens ordförande Lars Jonsson ringde till dig? Vad gjorde du när du hade lagt på? Då knäppte jag mina händer och tackade Gud och la framtiden i Guds händer. Och sen så mässade jag och ringde min familj naturligtvis. Vilka tror du kommer vara dina ledord som biskop? Jag har ju mina tre ledord som är ledord för mig i mitt liv. Och det är ju be, bry dig, fira gudstjänst. Alltså börja din vardag, genomsyra ditt liv i bön, grunda dig i det. Engagera dig i samhället, gör något bra för samhället. Bli en viktig part i samhället och fira en härlig, festfylld, glad gudstjänst på söndagen. Men i den ordningen. Vad kommer du göra under det här halvåret nu när du väntar på att vigas och tillträda tjänsten som biskop? Nej, idag är det ju liksom den stora biskop Electus eftermiddagen. Men imorgon är jag ju domprost i Strängnäs igen och det är väldigt roligt. Så det blir det som kommer hända i mitt liv. Men det är klart att lite kommer jag ju nog att tänka på det som ska hända i september. Det går nog inte att undvika. Har du provat någon lila skjorta ändå? Aldrig någonsin. Och det väntar jag med tills i september.